Hej och välkomna ska ni vara till en flygande softis här på min kanal. Till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Flinar åt. Ja, du flög över mig. Ja, visst är det coolt. Du flög över mig. Jag kan gå över dig också för du står kort. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för ett nytt Minecraft-avsnitt. Vi ska kolla lite i nedre för du har byggt här, säger du. Ja, precis. Oj. Jag har ju haft lite... Kan inte slå på dig när du står i portalen? Nej. Tråkigt. Jag är creative, det är därför. Tråkigt. Ja, just det. Du fuskar. Du spånar fram sån här... Minecart. Minecart. En del sa att... Just det här rummet skulle vi ju slabba. Ja, jag vet. Det är så tråkigt. Ja. En del sa att det var på grund av att det var stod så förut. Och sen uppdaterar man spelet och så blir det så. Ja, så kan det ha varit faktiskt. Det var någon som sa så. Här har du byggt, ja. Ja, här har jag byggt. Någon sorts mekanism. Det är sortering. Nice. Här är det. Ja, det är alltså det går det fylls längst ner först och sen går det uppåt. Så det är egentligen ingen sortering? Jo. Men det droppar väl inte så mycket annat än guld? Jo. Det här droppar också. De ligger här. Jag ska lägga lava här, men du menar så. Då gör man så här. Så går man upp. Ah, så du sätter igång den och sen går upp? Ja, och sen stänger jag av den sen. Men hur vet den vad som kommer skickas ut vad? Ja, där ligger en guld. Okej. Ja, det är sorteringen där uppe. Ja, I see it. Och sen övrigt skit bara poppar dit bort. Ja, det går ut på varsin sida. Jag har gjort dubbla. Alltså, det är ju... Längst upp är ju 3x3... Nej, det... Vad är det 3x3? Hade det varit magiskt om man faktiskt kunde smälta de här järnsvärden så att det faktiskt blev en ingot eller två? Ja, jo. Inte fast man behöver det, men det hade varit coolt. Bara för att, ja. Vänta nu. Kan man sätta... Facklor på glas? Ja, det har man kunnat länge. Ja, just det. Mm-hmm. Jo, men det, jag har gjort två system. Det är liksom, det är fyra hoppar som kommer ner och två går till ena sidan och två går till andra. Men det är för att jag var lite rädd för att det inte skulle hinna med annars. Men det gör den då, eller? Ja, just nu hinner det med. Men jag var lite rädd för att... Fan, du är som en robot eller någonting. För att det inte skulle hinna med ifall man inte gjorde så. Sen sa folk, ja men om man har sådär mycket hoppers då laggar det och för det kolla på stemsite. Men så är det inte, utan det laggar ifall man inte har någonting ovanför hoppern. För då letar den står och söker konstant ifall det är någonting ovanför den som den kan suga upp. Ja. Ifall den inte har ett block över sig. Men har den ett block över sig så gör den inte det och då blir det ingen lag. Nej, precis. Kolla på softis. Jajamän, kolla på softis. Så är det faktiskt. Nu kan man stå 100% AFK här uppe. Kan man göra. Det är lite dåligt med grisar på den nedersta våningen, tycker jag. Ja, men det är för att de är kvar där nere i nedre. Vi måste längst upp först. Tycker de är... Ja, men här är jag. Vi måste längst upp först. Här är jag. Så de kan bli spånade ja, där nere. Ja. Du fattar ju inte. Jo. Kolla på softis så får du veta. Kolla på softift. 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 Ja. Det här, alltså. Ja, en tom kista. Nice. Ja, det har jag har gjort. Det har alltid velat haft en tom kista. Snöbollar i den. Okay. Det här, man får vänta lite. Nej. Tills det kommer någon gris här som man kan skjuta på. Jag kan ju skjuta på han här. Nej, det kan du inte. Nej. Bli glas. Kolla nu. Ah! Nu då! Nej, vad fan? Jo, han måste se dig. Han har inte aggro på mig. Nej, han studsar in bakom glaset. Aj, och då men. Ser han inte dig. Vilken tratt. Ah! Oj, vad fan, du stod för nära. Vi pratar ju om att liksom bara sätta glas lite här och där så du inte spånar gastar. Ja. Men, vi ska inte det för att då spånar du endermans istället. Endermans. Så att det får vara så där som det är. Man får vänta lite i början tills det är en på rätt ställe. Om man är jättestressad så kan man gå ner på stegen, skjuta och gå upp igen. Ja, nu då? Det, nu. Skjut inte så hårt, bara dutta. Ja, dutta. Vänta. Ja. Jag nådde inte fram. Oj, nej, jag ser det. Oj, du nådde fram för långt. Nej! Vad har jag på det här egentligen? Nej, jag har punch på det här. Jaha, jag har punch på det här.
Jag har punch på den här, det är därför. Det har ju du med. Ja, jag har ingen utan. Vänta nu! Ah, jag sköt mig själv. Akta Softis. Akta. Jag har den här nere. Ah, Softis, flytta på dig gamle greger. Jag har den här nere. Han dödade ju han ju. Nej, jag bara dutta. Det är Soft, nu var jag sköt på honom. Det, det är konstigt, hon ställer sig under de där glasbitarna av någon anledning. Förbannat! Hur kan du skjuta dig själv? Ja, det är oklart, men jag är duktig på sånt. Ja, jag vet inte vad man skulle egentligen haft snögubbar, eller ja, snöbollar. Ja, jag har ju gjort slut på alla. Nu? Va? Ja, det var någon av dem du sköt på förut. Kom ut och såg dig nu. Fan vad udd. Varför går de inte ut? Varför? Jaha, ja, okay. Men stå still bara. De gör det. Det är bara att en del fastnar lite. Men jag har märkt att det är bra. För att då trycker de ner varandra sen. Att de står där och... Varför är det så... Är det mörkt för dig också där nere? Nej. Det är det för mig. Det ser jättedumt ut. Mm-hmm. En del står kvar där, men då står de och håller aggro, så sen nästa flock kommer så knuffar de ner och tar över deras plats, och så det blir alltid nya där hela tiden. Det är ju bra. Ja, så att det funkar faktiskt jättebra. Det är ju sjukt mycket grisar som kommer fram i alla fall. Nej, nu kommer en liten kub. Ja, de är väl lite jobbiga. För den där kanske hoppar ut. Nej, det gjorde han inte. Ja, men om man hoppar ut så dör han ju. De tar väl fall damage, gör de inte det? Ja, men den splittas. Jo, ja det är sant. Men någon, där ramlar ner. Någon sa det, varför har du så mycket hoppers? Varför ramlar de inte bara längre ner istället? Jo, det är för att de ska dö fortare och då kan du spåna nya fortare. Ja, dödens död. Och därför tyckte jag att det var värt så här 2-4 stackar hoppers. Jag kommer inte ihåg, men det var väldigt många i alla fall. Det är ett par hundra hoppers, jajamän. Men det gör ingenting för... Vi kan få så mycket järn, va? Ja, vi har rätt mycket järn också. Ja. För jag har stått jättemycket AFK. Ska vi hoppa ner och kolla? Det kan vi göra. Ja, det finns... Vi kan... man kan hämta XP också. Ja, jag vill kolla på den XP. Ja, kom här och titta. Vart... Här! Vänta. Jag har gjort en landningsplattform här. Det har du gjort, ja. Ja. Och... Bam! Där är du. Oj, här var det XP. Ja, jag går in där du. Ställ dig i ett hörn. Jag står här inne. Ja, det var inte så mycket XP. Ja, det är ganska mycket XP. Ja, det var en del XP. Det sitter slabbs ovanpå dem där, för annars spånar det saker på hopparna. Okej, det var rätt mycket XP. Ja. Från level 8 till 24 nu. Det blir en hel del, gör det. Ja, alltså hur mycket kan man stå? Hur många levlar kan man få innan det börjar dispåna XP? XP dispånar efter en minut här för mig. Ah, okay, ja. Men du kan få upp till en 1200 XP-blobbar där någonstans. 11-1200. Sen börjar de dispåna. Det såg inte ut som att det skulle vara så mycket XP. Nej, men det är det. Oj, landan på mig. Det är mycket XP. Ja, det är helt sjukt. Ja, level 35 blev jag. Ja? Ja, nästan 30 levlar där. Kan vi gå ner och titta? Åh, oh, fy fan. Ja, det gillar vi. Nu ligger lite skräp här för att en del har ju knallat av kanten. Ja, alltså, du ska inte hålla på och knalla av kanten sådär. Men där ligger den där som ramlade ner förut. Här spottar den ut saker. Ja. Hallå! Men om man inte har dem där på sidorna, eller om man har väggar på sidorna, så kommer aldrig de där kubarna och... Ja, hoppa ner. Nej, precis. Så att det gör ingenting att det ramlar ner lite. Spelar väl ingen roll. Men här skulle vi behöva snygga till. Typ en väg hit. Bygga någonting runt om här. Och så vidare och så vidare. Och typ så vidare och så vidare. En faceplate. Faceplant. Det är rätt mycket guld. Ja, det är en del guld där i. Och då har jag ändå plockat med mig en hel del hem. Ja, det har du gjort faktiskt. En hel drös har jag plockat med mig hem. Här kan du få. Ja, tack. Det är en guldtand. En guldtand, ja. Jajamän. Låter trevligt. vi kan kolla. Ja. Åh, det var nära. Det var väldigt nära hörnet. Det går ju... Nej, de här är inte aggro, nej. Nej. Anledningen till att det här rummet är... Eller inte anledningen till att det här rummet är här... Det här rummet är här och det är anledningen till att du måste hela vägen upp för att du ska spåna några. Ja, om vi inte slabbar det.
Ja. Vi skulle egentligen behöva... Man vet vad vi skulle kunna ha gjort? Nej. Streama när vi slappar. Ja, och lysa upp grottor. Jag satt och tänkte på det i natt när jag inte kunde sova. Och lysa upp grottor? Då tänkte jag, fan alltså, vi måste streama snart och lysa upp grottor. Jag är så less på den här farmen som inte funkar som den ska. Ja. Det här, alltså... gå in och kolla hur mycket guld jag har samlat ihop. Jag måste gå in och sova först. Och hur mycket järn jag har samlat ihop. Först. Jättegärna. Ja. Guld och järn, kolla det så kan du gissa hur mycket AFK jag har varit. Ja, det är lite stackar. Oj, här var nog stackar iron block också. Ja. Och jävlar vad guld det blir alltså. Det är helt sjukt vad mycket guld det blir. Så där mycket jag har stått AFK. Då kan du titta i här i. Hur mycket mob drops har det blivit på den tiden? Inte så mycket. Nej, precis. Du, så alltså... vi måste fixa grottorna. Ja. Vad är så sjukt störande. Det där med beacons vet du. Som vi pratade om, att vi skulle lysa upp beacons olika färger. Ja. Nu är det ju inte guldblock som är problemet längre. Nu är det ju själva beaconsen. Ja, jo. Absolut. Och Witter-skelett-headen liksom. Just det, vi skulle ju ge oss på en sån farm också. Ville så du? Att idag, alltså grejen att vi har väldigt, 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 väldigt mycket vi kan göra idag. Ja. Vi kan snygga upp nethergångarna lite så att de blir pena. De är jättetråkiga. Mm, de ser för jävla ut, gör de. Ja, det gör de. Och plus att endermans plockar ju netherrack också, bara det är ju störande. Ja. Vi kan snygga till dem lite. Ja. Med lite färger och så. Jag skulle vilja dra in lite gräs och så i nether också. Göra en liten halvskog någonstans. Oja. Och så kan vi köra Nabba Rules och lysa upp grottor. Ja. Eller så kan vi börja. Det slutade vi med där borta. Vi med. Ja, där borta. Ja. Eller så kan vi börja och knåpra på Wither, alltså börja hugga ner lite i Nether så vi kan göra ett stort farming ställe för Wither Skeletons. Ja, jag kommer inte riktigt ihåg vart det där stället var någonstans. Det nya menar du? Ja, för jag tänkte gå dit och börja lite men sen kommer jag inte ihåg vart det var. Det är jättenära. Är det? För grejen är den att är det egentligen inte ett jättestort platta vi borde göra där? Ja, det beror ju på hur den farm vi vill ha. Vi kan ju ha en sån farm men det finns även såna farmar med pistons där du bara står och så ramlar de ner med ett halvt hjärta och du slår dem med lootingsvärd. Jag nöjer mig med ett ställe där det faktiskt spånar en jäkla massa wither-skelett som man får döda manuellt liksom. Okay. Här nere då. Ja, alltså man dödar dem manuellt men de är liksom inkapslade och det är pistons och hela faderullan. Ja, nej, men jag tänkte, ja absolut så kan man göra. Men jag tänkte mer att, så att det faktiskt verkligen finns stora ytor för dem att spåna. För nu när vi springer runt här så är det så här, ja det var en. Okej, ja men då måste jag gå i gångar för att komma dit liksom. Ja, jo exakt. Och sen gillar jag att bygga med följer du efter det då? Med stenslabs i nether bara för att de är så jäkla ljusa. Ja, där nere. Det är betydligt lättare att hitta dem. Gud vad mörkt du var här. Ja, det var därför jag gillar stenslabs. Ja, det är jättemörkt här. Ja. Men du ser det block, du ser det eller? Ja. Ja. Det här är det här bättre verkligen. Det är mycket mer lava här. Det är det. Det är mycket mer, det är liksom ett lavahav här. Det är inte på andra stället. Är här är det en rackare. Kom då. Kom si. Kom, jag ska plocka ditt huvud. Ja. Han vill inte. Jag tror han skulle komma alltså, ner. Alltså men vänta nu. Så här mörkt brukar det inte vara. Jag måste dra ner. Nej, jag måste dra ner mina persienner där. Ja, okej. Okay. Det var därför. Är nere för fan. Nej, det är fortfarande lite. Vad gör du? Jag kastar ner mitt svärd i lavan. Jaha. Här då, lilla svärdet. Du behöver inte det svärdet ändå, vet du varför? Du kan inte ha mending på det svärdet. Because it's the end of the episode! Ja, men förbannat i helvete, det var ju helt nytt. Varför såg jag inte när du kastade ut det? Ja. Det hade varit jätteroligt. Tycker du det du? Ja, jättekul är det. Nej. Nu blir det ännu mer farmande efter, efter jävla böcker, jävlar. Du hade ju inte mending på den där. Nej, men det var ju ändå helt Här har du haft sönder en spawner. Här har jag haft sönder en spawner faktiskt. Chris Whippet was fucking here. Chris Whippet was here. Destroyed the spawner. Nej, men det var ju helt nytt. Det var ju så gott som oanvänt. Ja. Ja.
Nu har jag inget lootingsvärd alls. Ja. Jag tyckte det här var... vad ska vi döpa den här personen till? Softies förstör sitt svärd. Ja. Softies går in i nether och förstör sitt svärd. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ah. Jag kommer alltid mot Q. Ja, men vet du, det är... Det är jätte... Det gör... Vad gör du? Det gör jag ibland med och det är fruktansvärt frustrerande. Det är så att jag skulle vilja binda om den. Ja, gör jag inte det. Nej, för då kommer det bli jobbigt med andra saker istället. Ja, och lite så är det faktiskt. Nej, vad fan skulle vi in där och göra? Vi skulle kolla netherfarmen. Eller ja, vitter. Det skulle vi ju inte ha gjort. Nej, det skulle vi faktiskt inte gjort. Nej, det var dumt gjort tycker jag. Jag kan kolla ifall jag har ett extra svärd till dig. Ja, jag har ju inga alls. Nej, jag har inte ens sharpness på yxan. Jag kan lägga sharpness på yxan. Det finns ett med sharpness 4 och unbreaking 3 som du kan börja med. Ja, vet du om det är enchantat eller om det är pålagt? För om det är pålagt så kommer det inte att gå och lägga på mending på den här. Det är nog bara, den är nog hittad så tror jag. Det är det. Ja, det lär det vara. Ja, men då så. Det tror jag nog att det är. Ja, det var tokigt. Den måste vara enchantad så ja. Ja, för att när jag har gjort svärd från grunden så funkar det inte. Då blir det för dyrt. Och jag vet ju att det går att lägga mending på. Vad fan går du och slänger dina svärd i lavan för? Det vet väl inte jag! Så sjukt onödigt. Skyll inte på mig. Nej. Onödigt. Det var inte jag som ville gå in dit. Så det var mitt fel att du gjorde sönder ditt svärd. Ja. Jajamän, ni hörde det här först. Whippy tar sönder Softies svärd. Kan det heta? Ja, det kan det heta. Nej, men på fullast allvar. Ska vi ta med oss lite block och börja och fixa med nether, eller? Det kan vi göra. Vi behöver ha... Har vi... Alltså, om vi inte har... nu, jag kommer inte ihåg. Kommer du ihåg om gastar kan ha sönder clay? Jag tror inte det. Ja, inte helt hundra, men... Vänta, vad tänker du på först? Eller? Du menar Wither Skeleton nu, eller? Ja. Ja, nej, det vet jag inte. För att det är ju tråkigt. För alltså, då kan man ha vit clay. Har vi ens vit clay? Ja, det har vi. White hardened clay har vi. Då blir det ljust och fint i nether. Ja, precis. Men, ja, men om gasta kan ha sönder så blir det väldigt tråkigt. En annan sak när man är där inne. Man borde egentligen... Man kommer ju bli påknycklad. Av skelett när man står där på kanten och bygger. Oh ja. Och du kommer ju ramla ner i lavan. Potions. Ja. Ja, det måste vi ha. Jag tänker inte riskera... Och bli av med typ ditt svärd. Nej, bli av med hela min utrustning för att ramla ner i lavan. Nej. Water breathing. Night vision måste vi ha. Den är trevlig. Den är lite väl i nether, men den är trevlig. Ja, fast den man blir, det är så mörkt i nether. Ja, vi tar och knycklar ihop lite potions här och så börjar vi bygga lite med Wither. Borde vi ha en beacon här också? Nej. Nej, fuck that. Fuck! Vi tar och vi drar har väl ihop. Ingen över va? Nej, om man skulle ta en som man har någonstans. Där borta. Ja, typ. Ja precis. För jag tänkte det kan ju vara trevligt med typ regeneration. Men det räcker väl inte så långt ändå? Jag tror inte ens att det är nödvändigt. Vi skiter i beaconen, det toppar tid. Ja. Vi tar och gör lite potions i alla fall så återkommer vi alldeles strax. Ja. Ja, så är vi tillbaks. Och där spånar en ghast! Ja, det... Precis när jag var tillbaks. Precis när jag plockade bort pilbågen från hotbaren. Åh, herregud. Bam! Oj, den snek dig. Ja, det var. Ja, tror han hade någon... Säkerligen. Något gott. Säkert. Nej. Inte något... Jo, där! Nej. Det ligger där! Gunpowder! Ja. Oh. Nice. Du, ska vi dela på en potion? Ja. Det lät... Gjorde du splash? Ja. Gjorde du väl inte? Du kan få en. Så. Ja, tack. Däremot så hade jag splash potion av något annat här. Ja, men då ska vi ta den här då. Ja, det kan vi göra. 1, 2, 3. Bam! 4 och 11. 7. Nej, 8 minuter. Ja, men vad fan. Ja. Tog du bara med dig en? Nej, 3. Ja, bra. Men vi kan ju dela på en till sen. Ja, när din börjar bli dålig. Ja. Nu har vi bunkrat öppen med massa vit clay. Så nu ska vi alltså börja på den här vitterskeletonfarmen idag. Ja. Börja. Vi ska börja med den. Det är sjukt mycket att hugga bort. Det kommer ju...
Alltså... Ah! Kan vi inte bara ta bort de där blaze-spawnersarna? Nej. Jo. Nej, jag kan bygga in dem. Men vi tar inte bort dem. Aldrig någonsin i hela livet skulle jag ha sönder en spawner. Kan vi ta bort lava då? Är det okej? Okay? Jag skulle hellre kasta ner hela min armor i lavan. Det skulle du göra? Ja, det skulle jag faktiskt göra. Det låter som en jättedålig idé. Ja. Det är ett hål här. Något som är en dålig idé, det är ju... Nej! Jag ville kolla i hålet, det var ett magiskt hål. Ja, du var ett magiskt hål. Ja. nej, det, man gör inte så. Man har inte sönder spawners. Oh, ner med dig i lava, ner med dig i... Hejdå! Ja, jag är så rädd för att kasta ut pickaxen nu. Ah! Bara så du vet det. Jaha, det hörde jag inte ens. Han droppar någonting. Okej. Okay. Han droppar ett öga. Eller... Höll du i lootingsvärd? Det gjorde faktiskt inte. Nej, det var synd. Lite nybörjaraktigt. Så, det gjorde faktiskt inte du heller förut. Fast det var du som dödade den. Ja, fast du höll inte i ett lootingsvärd. Nej, jag hade panik. Ja. det är precis jag två rackare. Ja, jag såg dem. Ska jag börja sätta ut lite här nu då? Byt... Ha! Ja. Höll jag fan på att trycka på QR också. Byt gärna inte ut de befintliga blocken så vi vet vart det har varit gånger. Ja. För det kan vara bra att veta. Jajamän. För att Withers, alltså de har ju... Vad skönt det här känns nu. De spånar så konstigt gör de. Det här känns skönt. Att börja på en stor platta där det kan spåna Withers. Så det slipper bli så som vi har... Som vi har sprungit runt och letat. Ja, exakt. Usch! Ja, de här vägarna som jag går på här... Du, vänta. Kan jag stänga av partiklar eller? För det här ser ju förbannat konstigt ut. Ja, det kan jag. De spånar ju där. Och så där är det så här typ ett block upp, tre block ner. Ett block åt varje håll. Ja. Och så vidare. Här spånar du ingenting. Det jag står. Här spånar du inte såna. Nej. Så att därför... Kan det vara bra att veta vart de har varit någonstans? Jajamän. Men då får jag en stor platt att springa på, det tycker jag. Ja, och så blir det ju faktiskt lite mönster om vi bara fyller i. Där i Sverige tror... Ska det vara en sån här? Nej. Nej. Nej, det ska det inte vara. Den bara blev där. Men vi kollade där i pausen ifall... Ifall sån här ghosts kan göra sönder clay. Ja, det kan de inte. Nej. Det är konstigt eftersom vi kan göra sönder clay så himla, himla lätt. Ja, men den är blast resistant. Ah. Det har med det att göra. Ska vi fortsätta inåt här då kanske? Ja. Because why not? Because why not? Jag tar bort det här lilla huset här. Ja, ta bort allt onödigt skit. Ja, för de spånar ju här på annars. Jajamän. På taket där. Ja. Det vill vi inte. Något man skulle kunna göra. Det är att tumma upp. Nej, vad sa du? Det också. Men man skulle kunna... Nu höll jag på att enderpearla mig bort. Man skulle kunna göra ett tak som är tre block upp. Det skulle man kunna göra. För att slippa gastar. Det skulle man kunna göra. Vi kanske inte behöver börja med det nu, men... Nej, man skulle kunna göra det. Det är en kista här nere. Nu tar min night vision slut här. Det är en kista här nere, Softis. Ja, titta i den. Det kanske är något coolt i den. Ja, eller så är det bara skit i den. Typ hästarmor eller något. Ja, två obsidianblock och hästarmor. Hästarmor, ja. Nice. Vilken kvalisort. Järn. Ja, den bästa alltså. Här är den sista till. Oh! Massa nethervårter och en ingott. Det är mer häst. Jaha. Jag tar då bort de här kistorna nu så att jag... Ja, det brukar jag göra. Så, bort mer. Jag behöver night vision. Jajamän, jag är på väg upp. Det är du. Ja, på väg upp. Ah! Vidriga skelett. Vidrkaka. Här var en... Ja, men död och din gamle greger. Här var en kista till. Jaha. Det var en sadel redan, det har vi ingenting av. Sadel, nej. Nej. Nej, vi har nästan inga sadlar. Det börjar bli dåligt. Jag slängde ut en sån. Det gör det. Vad fan är vägen upp någonstans, Softies? Det vet jag inte, jag! Men herregud, vad kister? Var det guld? Ja, men skit i kisterna. Diamant. Horse. Best armor. Ja, ja. Den vill jag ha. Obsidian kan vi slänga. Så. Usch, vidare kaka.
Min... Här, min... Du tror att jag är uppe. Nej. Jo, här är jag. Hej, hej. Oh, ja, där. Min fire resistance börjar ta slut också. Nej, men inte redan. 2,5 kvar. 2,20. Så negativ du är. Ja. Det ligger 3 stycken kvar i huset där borta hemma. Eller fan, varför kan vi börja så här? Måste vi springa iväg? Kom. Nej, det behöver vi faktiskt inte göra. 8 minuter. Ja, oh, nice. Vad fick jag då? Jag fick, den ökade inte på min. Alls? Nej. Nej. Vad vidrigt. Då missade du dig totalt. Jag tyckte jag körde den rätt in i huvudet på mig själv. Typ. Ja, jag tyckte du stod lite långt ut faktiskt. Ja, men du fick 8 minuter i alla fall. Jajamän. Very, very nice. Ja. Jag tror vi har, ja, vi har en splash till. Ja, gutt. En splash. Sen en har splash. Vi massa... Vi har 3 stycken potions till i huset hemma. Med fire... Assistance tänkte jag säga, med resistance. Fire assistance. Fire assistance. Men hade du mer fire resistance med dig? Ja. Du har det? Ja. 2? Nej, en. Var? Nej, en. En? Jag tog med 3. Jag tänkte att jag hade gjort dem till splash. Det hade jag inte. Nej, men vad dum du är. Ja, och inte göra dem till hela splash. Hela huvudet. Ja. I hela huvudet också. Ja. Det var som vanken. Nu har ju inte du så stort huvud. Nej, lilla nålen. Alltså, vi måste ta bort den här delen. Jag mår dåligt när jag går hit och det inte är en spån här. På riktigt. Ja, men ta bort den nu. Ja, det ska jag göra. Jag ska bara gå hem och hämta en fire resistance åt mig. Jajamän! En ska jag ta med Vet mig. Vet du vad? Jag tar bort... Det kan du göra. Mm. Ta med den du. Ta bort den där biten tills jag kommer tillbaka. Ja, kan jag göra det. Är det dig eller mig de skjuter på? Ja, det är inte mig. Ja, då är det mig. Vem fan? Vad är det som sköt? Jag hörde ingen som sköt. En blaze. Blaziken. Blaze, blaze. Och så är det en ghast här någonstans. Där är du. Blask. Jajamän. Det jag vart, vågar inte ända på löp. Ah. Det vart ett bra yta där direkt. Här ja. Kände jag. Ah! Men... Vad fan håller jag på och flyger med den här grejen för? Har du den? Nej. Kasta den i lavan. Ja. Gör en softis. Ja, det är trevligt. Fixa svärd i pausen. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, vad blev det bara... för någonting? Sharpness 5, Unbreaking 3, Knockback 2, Looting 3, Fire Aspect 2. Ah, nice. Och nu är det bara mending kvar. Skulle inte du ta och kapsla in den här Blaze-spånen? Jag har inte sett någon än. Nej, och? Så att därför har jag inte gjort det. Det är en här uppe du spånar som fanken i. Ja, jo, men det... Så, nu har jag tagit bort den här. Nu ska du må bra igen. Kapplas in! Kapslas! Hur ska det kapplas? Kapplan. Nej, du kan vara. Jajamän. Vi måste ha en väg bort hit också. Det är en jättedum väg. Det skulle vara typ direkt åt sidan när man kommer ut i portalen, tror jag. Hur funkar det med... Förbannat också. Jo, det funkar bra. Funkar det hard? Dö! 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 Va? I hela fridens namn, så mycket grejer som har spånat här. Ja. Och 2 stycken Witter ser jag spånade. Ja. Det var nice. Ja. Det tyckte jag om. Tappade ingen svärd eller någonting. Svärd? Svärd? Vadå svärd? Jag vet inte. Huvudet tänkte du gå kanske. Ja, ja. Ja, men kolla här vad mycket blazes det har börjat komma här. Ja, det är därför jag tycker en sån här annan farm är trevligare. Usch. Men visst, vill du ha en sån här så gör vi en sån här. Inga problem. Ja, vill ha en sån här. Det är inga problem. Jag måste ha fire resistance här nu för att de är vidriga mot mig. Ja. Men det är ju... Det är förståeligt. Vad sa du? Det är förståeligt. Men du, alltså så här mycket blazes var det förut, men det kanske var för att jag gick härifrån. Nej, men det blir ju där bara för att vi gör ju större spånyta för dem. Jo, det är sant. Där uppe tror jag det är en... Jag tror det är en... Här uppe. För de spånar som en sån... Blaze-spånar. Dö. Jag vet nog inte vart du tog vägen riktigt. Nej, det är oklart. Jag kan hoppa upp här. Nej. Här är du på då. Nej. Men varför? Jag vet inte vart du är. Jag är här uppe. I have no idea. You have no idea. Ha! San. Jag bygger lite så länge här. Jag vet inte alls vart du tog vägen. Nej, jag är uppe på ett tag. Men här är det faktiskt ingen spånar. Nej, men
de spånar ju i vad heter det? I Fortress. Ja, vidrigt mycket också verkar det som. Naturligtvis. Ja, det blir ju en del. Du, jag måste ha med en night potion här. Ja. Kom till mig. Ska jag? Eller vill du vara med på den? Ja. Det vill jag nog. Så. Kan vi ta och bygga upp en sån här liten grej som vi gjorde sist gång då? Ja, det funkade ganska bra. Så. Står det här. Nej, men du! Ja, men in i hörnet. Förbannat. In i hörnet. Så ja. Bra 4, där. 4:36. Ja, jag med. Jättedåligt. Fick vi dela på det? Ja, vad fan har de gjort om det där? Nej, oklart. Det känns nästan så. Här borta är det en Wither-skeleton. Wither. Här där det blir ett liksom en annan våning. Ja. Där får vi ju göra en trappa upp. För det kan vi inte hugga bort alltihopa. Vart menar du? Bort där. Nej, men absolut. Allt det där. Oj, där spånar en Wither-skeleton. Och samma med, de kommer ju spåna uppe på taket där tror jag. Om jag inte minns helt fel. Dö. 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 Nej, men där borta så är det två stycken Withers som har spånats. På taket. Eller vart menar Vänta du? Vänta nu! Han försvann! Ja, den dispånar väl. Kanske. Ja, det gjorde han. Han, fan, ja. Han bara dispånar rätt framför ögonen på mig. Ja. Vilken ful jäkel. Usch. Han kanske tyckte samma sak. Han bara, vad är det här för två snubbar? Ja, snubbar som jobbar. Snubbar som jobbar. Och står mitt här i våran värld, tänker de. I våran värld, ja, precis. Vi är inkräktare. Det är ja. Vi faktiskt. Ja. Men vi gör det ju vänligt. Ja, vi gör det ju faktiskt bara för att döda dem. Så ja, då är det ingen sant. Fara. Ja, men vi gör det för att de ska kunna spåna så bra som möjligt. Och just det är ju trevligt. Så vi är lite egentligen snälla mot dem. Egentligen så är vi ju barnmorskor. Ja. Vi hjälper till med... Väldigt udda barnmorskor. Ja. Vi hjälper till med själva födseln av dem. Förlossningen. Ja. Usch. Blir vi barnmorskor då? Vad sa du? Då blir vi ju barnmorskor. Ja, barnmorskan softis. Ja, det är otippat. du är ju redan barnmorska för du har ju förlöst massa kattungar. Ja, jo. Det har ju varit med på barn och födslar också. Funkar det inte med... med beacons i Nether? Jo. Ja, vi skulle nästan haft en sån här, vet du. Om du inte rör Netherracken. Okej. Okay. För att Netherracken har en NBT-tag original, men uppdaterar du den eller tar bort och sätter dit en annan Netherrack, just ett Netherrack-block, så blir det liksom, då får du fel NBT-tag och då funkar inte en beacon. Nej, men beacons på vad heter det, Netherrack behöver man ju inte. Nej, men nu menar jag ju att en beacon måste ju ha fritt upp till himlen. Ah, du menar så, ja. Ah, okay. Men om du ger fan i Netherracken så funkar det ändå. Så att även om den träffar Netherrack där uppe så funkar det? Ja. Very, om very den, nice. Om den är orörd. Om det inte ändrat sen jag gjorde det sist, men det har funkat så i alla fall. Ska vi se, hur långt har vi kommit här på den här lilla farmen? Ganska ja. Långt. Men jag tror att vi måste ha ganska mycket mer vit clay. Oh ja. Oh ja. Massvis mer med vit clay skulle jag nog vilja stå på att vi behöver. Det är sån här perfekt streaming sak att hämta clay. Oh ja. Men folk fattar ju inte att vi är lite halvoseriösa när vi säger så varje gång. Att vi skojar om streaming. Men när fan ska du streama då? Ja. Just i och med att vi aldrig gör det så brukar vi skoja om det. Ja, det får man göra. Ja, det får man göra. Ja, vi får. De flesta tycker nog det är roligt. För, för att de fattar att vi skojar. Ja, och så blir det några som inte fattar och då blir de jättearga. Jättearga. Nej, det gör inget. Nej, det gör faktiskt ingenting. Det är kul med arga människor, tycker jag. Ja, jag vet inte om det är så. Ja, jag tycker jag. Gammal banna och plocka och hålla på. Ja, jag vet inte. Jag tycker jag hade nog varit en värld utan arga människor hade nog varit trevlig, tror jag. Jag vet inte. Jag vet inte dig. Nej, för då om all det är som gott och ont. Om du bara finns den ena så försvinner den liksom. Andra, ja, det hade varit nice ifall det onda försvann faktiskt. Nej, men då död och misery. Nu sköt ett skelett på en pigman. Ja, men du, de blev inte aggro på dig väl? Ja, det tror jag. Och det blev de fan med.
Ja. Ja, vi sticker härifrån då. Det får bra för idag helt enkelt. Efter de har dödat skelettet då går de över på oss. Men om vi går upp, vi kan gå upp här på lilla berget där. Det kan vi, ja. Ja. Hoppas jag träffar. Ja, det gjorde. Och titta hur det ser ut. Ja, för nu försvinner min night vision. Där är Witter! Men kolla, två stycken Witter! Oj, vad mörkt. Nu försvann den. Men om vi får bara byggt ut lite mer på de här ställena så blir det ju en ganska stor platta till slut. Ja, men sen ska vi bära ju hela övervåningen som sagt. Vi måste göra så här med hela skiten. Vi kan inte bara göra en bit av det. Nej, vi får väl göra mycket helt enkelt. Ja, det blir ju, men det blir ju som sagt stream. Men då behöver vi... när man går runt där och dödar, då behöver du döda pigments också. FYI. Ja, men man får... Annars får... spånar inte saker. Nej, men man får väl bara se till att döda... Man får väl bara göra någon sorts kant på hela skiten sen så att inte fler pigments kan hoppa in till en typ. Ja, men vi får köra strength beacon kan man göra. För så länge du one-shotar pigments så blir de inte arga på dig. Nej, det är sant. Så overkill typ. Ja, exakt. Sen är det väl smite, va? Till pigmen. Är inte det bara till skelett så? Zombies. Ah! Vad gör du? Ja, men jag spånade i portalblocket i obsidian. Det är lite udda faktiskt. Nej, men det är väl zombies. De är väl döda. Ah, såklart. Så att smite 5 tror jag skulle vara ganska gott. Och sen strength beacon på det. Strength. Men du... Ja! Det får bli en annan dag. Gott folk, glöm inte att lämna en tumme upp, glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Tycker ändå vi har kommit en bra bit på den här Witter-skeleton-farmen så vi kan få lite mera, spåna fram lite mer Withers. Faktiskt. Ja, det gjorde det faktiskt. Ja. Göra så ett par gånger till så blir det rätt så mycket. Ja, det tror jag. Får vi köra bikos överallt sen. Ja. ses vi imorgon. Hej då! Hej!